Hej och välkommen till dag nummer av mina 20 dagar av Christmas. Och idag ska vi köra en Christmas tag. Och jag gjorde en Christmas tag förra året med, så det kommer vara länkat här uppe någonstans i mina hörs, så kommer det finnas en liten video länk till något om hur var min förra jul. Min förra jul spenderades med hemma hos mamma och pappa, för jag bodde fortfarande hemma. Min bror bodde inte hemma, så han kom dit och han var stressad och ute i sista minuten som vanligt. Så han slog in julklapparna i bilen medan han körde i tidningspapper och eltejp. Men det är som sagt, det är inte det som räknas. Det viktigaste var ju för att vi hade gemenskapen och var med varandra. Så min jul förra året spenderades hos mina föräldrar. Och vart jag firar jul? Jag brukar ju fira jul hemma hos mina föräldrar först och främst. Och sen så åker vi antagligen hem till oss, till min moster eller till min mormor. Och sen firar resten av julen där med hela familjen och släkten. Men i år vet jag inte riktigt hur det ska bli än, för inte riktigt bestämt det än. Det är inte ett tag kvar. Men sagt, det är på de tre som jag brukar fira. Och sen kanske vi har lite min firande här, I guess. Om jag kan namnet på alla tomtens renar, det är ju Vixens, Dasher och Rudolf. Det är de tre man behöver veta. Man behöver inte veta någonting mer, eller jo, det finns ju fler, men man behöver inte veta dem. Så det är de tre jag kan, tyvärr. Men jag känner sig, vem kan alla tomtens renar? Vi har äkta eller fake gran. Just i det här tror jag vi kommer ha en fake gran, eftersom att det bara håller på. Men hemma så varierade oss. Vi hade en fake gran som sen var så sliten, så i 2 eller 3 år hade vi en riktig gran, vilket jag tycker är mer mysigt och fint, och det luktar speciellt. Men som sagt, den bara ju och blir så här, och den vissnar ju, och då blir det inte så nice. Vad tycker jag bäst om att ge eller få julklappar? Om jag ska vara ärlig, det tror inte folk, men alltså jag gillar mer att ge folk. Alltså den här känslan att folk kan få någonting de vill ha, gillar och se dem uppskatta någonting. Liksom jag tar så julklappar seriöst, liksom jag är redan innan december är klar, har börjat, så jag är redan klar med mina julklappar. Jag har spenderat, jag tänker inte säga hur mycket, men väldigt mycket pengar på mina julklappar för att de ska bli fina, bra och fantastiska. För att jag känner att det är folk mina här i ett värld. Det är även kul att få saker, men jag njuter mer av att se andra lyckliga. Varför gillar jag julen? Jag tycker det är så fin jultid. Alltså det ska vara vitt och fint, familjen ska vara nära och kära, alla ska vara, och allting ska bara vara så fint. Men samtidigt får man tänka att alla har inte den här, det är fint och nice och den här värme från kärleken. De kanske inte har någon förhörda föräldrar, de kanske är utsatta för sina föräldrar, de föräldrar kanske inte finns kvar i livet. Eller av andra anledningar så vill de inte träffa sina föräldrar. Och det är någonting man får tänka på ibland, så det är liksom, man ska inte alltid vara att oh my god, det är så fint och fantastiskt med familjen och så. För man ska tänka på att alla har tyvärr inte den möjligheten att få fira en fantastiskt fin jul. Och när jag brukar öppna julklapparna, när jag bodde hemma hade vi alltid en tradition att man hade lite så här, en liten luva eller någonting i sitt rum, och där skulle jultomten lägga ett paket, och det fick man precis när man vaknade. Sen så öppnade vi alla våra paket tillsammans, sen vid familjen, alla hade vaknat, ätit frukost och gjort ordning sig och så. Och sedan så åkte vi till släkten och där firade, om inte de kom hit, och då fick man öppna alla paket. En julklapp jag alltid velat haft men aldrig fått, det var att jag ville ha en katt. Jag var alltid såhär, jag vill ha en katt, en katt, en katt, en katt. Mamma bara, nej, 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 nej. Och jag förstod inte varför jag inte fick den där katten. Men sen har jag förstått på senare år och tid att både min bror och min pappa är pälsallergiker. Och då kanske inte det bästa att ha en liten katt som springer ut och bara, hej, jag går bara på päls. Så att det är en julklapp jag önskat mig men aldrig fick. Är jag bra på att slå en julklapp? Alltså jag skulle säga att jag är helt ok. Det beror på vilken form och sånt paketet har. Det är en konstig form så är det svårt att slå in. Men är det en vanlig fin form så skulle jag säga att jag är ganska fin och bra på att slå in. Jag skulle inte säga att jag är världsbäst, men jag duger. Brukar du göra någon nyårslöfte? Ja, jag har ett nyårslöfte som jag haft i cirka 3 eller 4 år nu och har haft det varje år då och faktiskt hållit det. Jag ska prova saker innan jag ser att det är äckligt eller konstigt. Liksom jag har provat massor med konstiga maträtter, frukter och grönsaker, för liksom jag känner att man måste växa upp från fasonen att usch, det där är äckligt. Har du testat det? Nej, jag ser bara att det är äckligt. Ett ljud som beskriver julen för dig. När kan du börja lyssna på julmusik? Om jag ska vara ärlig, du kan börja lyssna på julmusik när du vill. Känner du att du vill lyssna på det i november, januari, december, när du vill, när du vill. Men jag brukar börja 1 november. Då brukar jag börja lite småsakta, men sen ju mer tiden går kommer man sen där bara Jingle Bell! Ser jag på Kalanka varje år. Alltså det är varierande grad. Ibland ser jag hela, ibland ser jag inte. Jag vet att förra året var som jag kusin, det minns jag nu. För jag vet att jag somnade 20 minuter under Kalanka förra året. Och det minns inte varför, men jag verkar så bara, ja. Men liksom det är samma sak varje år, men ny Disney Pixar film, premiera grej. Och liksom det är samma saker som händer varje år in och ut. Liksom det är lite nja, men det är, som, det är ändå en liten gullig tradition man har. För alltid, precis när det är klart, då bara springer man, för då jävlar är det mat. Och vad julen betyder för mig, det är verkligen såhär fin gemenskap. Och vad julen betyder för mig, det är såhär fin gemenskap med nära och kära. Där alla
bara umgås och har en fin tid gemensamt. Och det bästa med julen, det är bland annat även att se den här lyckliga reaktionen hos människor när de får det verkligen de vill ha. Men även att man får spendera kvalitetstid med sina nära och kära, liksom man umgås ju verkligen många timmar. Och det så känner jag så här, det här var min Christmas tag, det var cirka 15 frågor om hur jag brukar fira julen. Och glöm inte bort att här eller här i något av hörnen så kan ni se min föregående video som hade förra året från min Christmas tag. Glöm inte att kommentera eller prenumerera eller trycka här för att komma till föregående video eller någon rekommenderad video. Så hörs och syns i nästa video. Puss och kram!